Många av er har säkert hört eller sett att min Audi har blivit stulen för någon månad sedan. Så blev den stulen här på min uppfart. Vi gjorde en video om det på YouTube på den här kanalen. Den, om ni inte har sett den så bör ni se den innan ni ser den här. Det finns i description där nere en länk till den här videon. För att de hänger liksom ihop, så att se den helst innan ni ser den här. Men i alla fall, så polisen ringde och sa att han var hittad i Nyköping. Låg dumpad i en skog. Med knäckt rattlås och lite annat, så småskavanker. Så den bärgades till en verkstad i Nyköping på Idväxvägen. Det var en sån här Audi-verkstad som fanns. Så de ringde mig också typ igår eller i förrgår när det var. Och sa att ja, den är här och det är lite småskavanker, så ni får komma hit och säga vad som var där innan och vad som har hänt liksom i samband med att den stals. Så vi tänkte dra dit nu imorgon. Imorgon tänkte du dit, imorgon bitti och reka liksom, se hur det ser ut. Vad som är gjort och vad som har pajat. Jag är sjuk, jag har ingen aning om hur den ser ut nu eller någonting, så jag vet precis lika lite som ni. Så att jag är sjukt nyfiken för att se liksom vad som har hänt och alltså det blir liksom, och de här verksamma sa också att Vi har inte jättemycket tid nu, så vi kommer inte ha tid att fixa den här om vi inte får någon lucka liksom. Så det här kommer att dröja, speciellt med alla semestrar nu som är liksom i sommar. Så det här kommer att dröja liksom längre än sommaren. Så att om de ska fixa det här, då kommer inte jag nog få tillbaka den förrän sommaren är slut typ. Så att det är jävligt surt. Men om det är liksom mycket grejer som behövs fixas, så kanske försäkringsbolaget säger att nej, men vi köper ut den här istället och skrotar vi den för att det inte är värt att fixa de här grejerna. Det kan ju också hända och då kommer jag förmodligen få pröjs för den mycket fortare. Men då får jag ingen Audi liksom. Så att i alla fall, vi tänkte dra dit imorgon bitti, reka läget. Jag kommer filma i stort sett allt. Jag kommer filma skavanker och vad som har hänt och berätta liksom allt sånt där. Så att jag är precis lika nyfiken som ni är. Jag är sjukt intresserad av det här. Jag vill se liksom allt har gått till och hur de gjorde, framförallt hur de kom in i bilen och sen hur de startade bilen och alltså allt. Jag vill veta allt. Så att jag är sjukt nyfiken och intresserad av det här och det är liksom, jag får bara vänta tills imorgon liksom när vi åker dit och ser den. Jag har inte sett den på hur länge som helst. Jag vill se den alltså. Jag vill se den ser ut nu. Sjukt nyfiken. All right, så lite såhär halvsjuka grejer har hänt sen jag spelade in förra. Så att vi fick ett brev så här med posten här från polisen, Polismyndigheten Stockholm. Där det står lite intressant information om bilen. Står det så här, det är en rapport som de har haft innan i beslag och så där. Så de har liksom kollat igenom allting. Så då står det så här. Okej, den hittades vid en garagelänga. Personal från Victoria Park anmälde att en bil parkerades i deras garage och sedan hade garaget låst med hänglås. Bilen var en Audi med registreringsskyltar LBN 799. Skyltarna tillhör en Ford Mondeo som är hemhörd i Norra Hammar. Vid kontroll av Audins chassinummer hörde till bilen STV 855 som är en Audi S6. Grå som var stulen 2017-06-02 i Tyresö. I bilen fanns en plasthink. Det här är sjukt intressant. I bilen fanns en plasthink på golvet vid passagerarsidan fram som innehöll fotanglar på golvet. I baksätet fanns en plasthink som innehöll stenar. Okej, så det fanns fotanglar i en hink. Och den hittade ett Nyköping i ett garage. Så då tog Felix fram den här, jag kan visa här, Felix fram den här annonsen här, snackar Discord. Han har skrivit här, skickar en annons, eller inte en annons, men en artikel på en karlingsbutik i Nyköping där så här, hade lagt fotanglar utanför polishuset. Det låter ju liksom, Nyköping, bilen hittades i Nyköping där och de la fotanglar utanför polishuset. Och dessutom så står det här att någonstans... All right, här. Ja, precis här. Körde in en bil rakt in i en karlingsbutik. Så antingen förstördes.
Så det är min, eller alltså jag kan inte säga, jag kan inte säga med 100% säkerhet, men det låg fotanglar i en hink i golvet. Och de använde fotanglar utanför polishuset för att stoppa polisbilarna i samband med det här rånet. Båda var i Nyköping. De körde in en bil här. Och det var liksom två dagar efter. Det här hände två dagar efter min bil var stulen. Så att man kan ju liksom koppla det på ett sätt liksom. Men jag kan ju inte säga med 100% säkerhet. Men det är liksom, det är legit. Alltså, ja, eller tre dagar efter. Så att det är liksom, det är väl... Chansen är väl halvstor att det är liksom det. Så att min bil har orsakat det där. Min bil rånade en butik för 100 000 kronor. Eller rånade, de var ingen rån, de snodde ju bara grejer. Snodde jeans till 100 000 kronor. Fan, många jeans. Ja, men i alla fall, vi ska gå och kolla på den här bilen. Den lär inte vara i jättebra skick om de har gjort det här. Den lär vara lagom slutkörd. Och sen andra grejen också, att de fucking låser in den i ett garage. Som är en annans. De låser in den i ett garage som är en annans. Och sen har jag sett att det hänger loss på någon annans garage. Vad är det liksom? Vad är det för stil? Du går ut liksom och så har du hängt loss på ditt garage ändå. Nej, jag fattar inte det här. Och sen en plastink på golvet som innehåller stenar. Som har förmodligen typ krossat glaset innan de körde in. Med bilen. Ja. Vi får se vad som händer imorgon. Vi får se hur det ser ut. Och ja, sjukt intressant. Alltså. Ja, vi får se helt enkelt. Vi får se. Jävlar du. Nej, den här har kört. Jävlar. Ja, de rammade i Karlingsbutiken med den här. Här i Nyköping. Jävlar du. Ja. Ja, här är det ju. Ja, stöten är ju. Ja, fan. Vad snackade om? Ja, det var lite såna här. Ja, okej, men det var inte jättefarligt. Men de har ju kört den i. Fy fan. Nice.
Här har vi den. Skriva mig sen. All right. Nej, jaha, det här är schysst. Tack. Det här är sån här. Och den ryckte ut. Batterilucka. Alma. Kalle satt vid datorn och så hörde han bara. Nej. Det var högtalarna. Men de där solglasögonen, de verkar inte mer. Nej, solbilarna verkar inte. Fy fan, de har inte... Brandkläder. Fan, det här känns fan. Det här är den, min den här, som jag köpte. Vad är det? Nej, men så här. Uh-huh. Men här, de har ändå lagt tillbaka sånt här i bilen, så här, så grejer som de har haft sönder. Vad är det här? Damask. Vad är det här? Åh, det här är tennislåset. Fan, just det. Jävlar. Men vad heter det? Vad händer nu då? Nu ska vänta. Ni ska fixa till det eller? Vänta lite. Det här är inte min. Ja, just det. Och det är den här har de startat bilen med. Försäkringsbolaget kommer hit och gör en eller... All right. Så här, all right. Men det är ingenting som händer nu i brådrasket. Vänta lite. Den här. Den här är tjock. Vänta pappa, vänta. Det sitter, ligger en helt ny skruvmejsel där inne som inte är min. Som passar perfekt i tennislåset. Nej, jävlar. Är den där? Jaha. Batteriet är dött, men den där har använts. Ja, det känns lite så. Jajamän. Så att vi startade med den där också. Okej, okay. Då så. Ja, men vad fan, men hur lät den då? Som att den har kört lite hårt. Okej. Okay. Ja. Är det, ja. Men den låter ju inte trasig så att säga. Den enda som är dött är batteriet. Kan vi starta den nu? Typ kabla igång den? Ja, jag vet inte vad försäkringsbolaget heter eller säger de det. Okej. Okay. Eftersom den har varit stulen och så. Så måste vi göra bedömningen innan. Uh-huh. Men ni har ju startat den, eller alltså... Ja, vi körde ju in den för att den inte skulle bli stulen samma dag som den kommer till oss. Uh-huh. Ja. Så, men det är inte svårare än så. Jo, men det sitter ju startspärrar, så du måste byta boxar och sånt där också. Så att, eller du måste koppla in en dator eller någonting och manipulera boxarna. Ja. Det är inte bara att köra skruvmejsel. Men det har väl de förmodligen redan gjort, så att boxarna är redan... omprogrammera. Ja. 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 Kul att se den. Vet ni någon ungefär tid på hur lång tid det här, eller ifall försäkringsbolaget sen tycker att det är värt det, alltså vad? Alltså det som görs med stöldservice, nu är det ju lite reper som ni säger på huven. Ja. Sen är det ju stötfångaren fram då, det var ju någon plastskada där. Ja. Så om det ska bytas ut så blir det inte en så fantastiskt stor summa. Sen är det egentligen bara oljebyte, växthusolja,
Ja, men lite sånt där. Okej. Okay. En vanlig service helt enkelt. Kollar så att det inte är någon läckage. Okej, okay, men sån här, så här tändningslås och såna här. Saker som är trasiga, det som ni har anmält är trasigt. Ja. Till försäkringen och pratar med dem om. Precis. Det kommer ju givetvis vårt, vi kommer ju skicka en kostnadskalkyl till försäkringen. Sen kommer vi få ett svar från dem då. Okej. Okay. Om det är värt. Men den här ligger ganska högt i pris fortfarande. Okej. Okay. Den är rätt eftertraktad och vi, precis som försäkringsbolaget, går ju efter kostnader på blocket. Ja, precis. Ja, vad bilen är värd. Så att det är det som de kommer titta på då. Sen vet ju inte vi, och inte försäkringsbolaget heller, vad som har trasigt innan. Så det ni har sagt till försäkringsbolaget är trasigt, det är det som de kommer gå efter då. Om det kommer vara värt att lagra den. Ja, precis. Den är ju väldigt låg markförgång, så att om man kör, det är ju lätt att det händer saker under om man är oförsiktig. Ja, precis. Så. Och det kommer ju hissas upp och tittas på. Men som sagt, men det kommer dröja ett tag innan vi får någon slutlig sån. Precis, dels för att det ska lackas och sådär. Mm. Men den här försäkringsbolaget bestämmer väl om de ska lösa in den eller om de ska laga den. Ja, precis. Skönt. Mycket. Jag kan boka in den i mitten på juli kan jag göra, på vanliga verkstaden. Sen så ska jag synka det lite med plåtverkstaden så att de får fotografera den. Ja. Håll dem till sopslut. Det var inne i bilen, det var den här GoPro-hållaren och Ja, de här. Fan, de här måste jag lämna tillbaka till skolan. Nej, det är bra. Den där skruvmejseln, den var inte din. Nej, eller är det eran här? Skruvmejseln? Det är de som stal bilen. Ah, okej. Okay. Mm. De har gått och köpt en spolans ny skruvmejsel. Ja. Stanley, det är ju bra grejer. Men solglasögonen, de fanns inte. Nej. För du har inte lagt dem på något speciellt ställe? Nej. Men det där. Så, fan. Och här inne fanns det, var ingen, det var den här. Service. Serviceböcker. Sändare, vad var det? Det kanske inte är den här, inte din. Nej, det är ju min, men jag vet inte vad vi ska komma till nu. Hade den i 2 månader tror jag. Sen, där jag har den i normala fall i garaget, men nu håller vi på att städa, för vi håller på att renovera. Så här var det tredje kvällen utomhus och vart den stulen. Jaha. Ja. Lite såhär, lite halvsurt såhär. Sen är det en del som har försökt så här, typ massa rånförsök på den här. Folk som har kastat stenar mot rutorna och ja, de är hur eftertraktade som helst de här. Ja. Ja, jag vet inte, så är det. Ja, precis. Och råna någonting med. Ja, precis. De hade backat in den här i butiken och sen bara öppna bagageluckan och lastat och sen. Den är ner, du ska upp, det är kroken nu. Ja, kroken är ner där. Ja. Så det är väl den som har tagit den där. Ja, men mitten juli säger du, då kan det bli någon. Ja, men du har väl pratat med försäkringsbolaget. Vad är det för registreringsnummer? STW 855.
Christchurch. Ford-skylt. Snabb fastsättning av falsk reggplåt.